ska du nog gå till specialvalvet. Nu har det blivit en stor vägg här istället. Så att, ja, vi får försöka hitta en annan väg ut. Okej. Vad är det här? Okej, alltså vi är fortfarande en himla källare. Så vi inte kommer ut på det sättet. Så jag vet inte riktigt, vi får se var vi kan komma ut ur den här himla källaren. Och vart vi kan gå någonstans. Så att, ja, vi får se. Men jag hör någonting. Det är någon här, hallå? Vem är du? Vad gör du här? Alltså jag, mina kusiners julklappar är stulna och det är ingen som kan hjälpa mig. Jag har försökt leta här men jag hittar inte. Jag skrev till specialarkivet och sen rasade jag samman och jag inte hittar. Och boken hjälper mig inte och jag... Du, ja. jag tror jag har en maskin som kan hjälpa dig. Jag vet inte riktigt vad det jag behöver, men Ludde vet. Är det vad jag behöver? Ja, det är en tidsmaskin.